Ja, det här tycker jag du har skildrat på ett väldigt medryckande sätt alltså. Och jag har tänkt att våra liv som vi har skildrat, de har beröringspunkter på det sättet. Och det jag tycker är en relevant fråga att ställa, hur har det blivit? Och jag tror att pendeln svänger ju fram och tillbaka. Och jag skulle tro att det här som jag då slagordsmässigt kallar för att människan är en berättelse är på väg att komma tillbaka. Mm. Att vi börjar räkna mer omedvetna och sådana där saker. Och när det gäller press och media så kan ju du varje dag slå upp tidningen eller titta på TV och se, ja, finns det några spår av mina insatser? Ja, det kan inte du. Va? Det kan jag inte alls på samma sätt, för att det är ju en mera sluten värld. Och men det kan ju finnas en massa människor där ute, Claren, som du har hjälpt. Det blir på samma sätt ett avtryck i verkligheten. Ja, och de hör ju av sig då och då. Och då blir man ju fruktansvärt glad alltså. De som tycker jag har gjort en dålig insats, de hör inte av sig efter 10 år. Men det du, de som tycker att jag har gjort en dålig insats, de hör av sig. I medierna dessutom. Ja. Att det här med att skriva sina memoarer, det är klart, ni har talat om att minnet kommer tillbaka, att man saker som man inte trodde fanns där, man gör upp med saker och man försöker komma ihåg. Men var det någonting som ni, när ni höll på, var det någonting hos er själva som förvånade er, positivt eller negativt, men där ni kom på att alltså, så måste jag uppfattats, var det egentligen jag tänkte eller kände, alltså någonting som där själva processen, att för jag tycker att man läser mycket av läsiga böcker på olika sätt, mycket både privat skäl och mer jobbmässigt, men också vad har ni själva lärt er av denna processen? Har ni blivit ödmjukare inför er tillvaro? Godare människor? Jag vet inte. Jag tänker omedelbart när du frågar så där, det som då står framför mig är nog insikten om att jag har haft ordentliga depressioner som jag som psykiater alltså inte har kunnat diagnostisera hos mig själv. Men som jag, när jag har skrivit de här memoarerna, så står jag framför mig, måste jag ha varit väldigt väldigt nedstämd. Jag förstår inte att jag inte märkte det, ungefär så. Och det tror jag har med den här avskärmningen att göra som måste till för att man ska orka med ett sånt här tungt arbete, både förändringsprocessen och det psykiatriska arbetet som ju är väldigt känslomässigt påfrestande egentligen. Och för din del finns ju också det här, när du är inne i dessa förändringsprocesser, så måste man på något sätt göra sig stark. Ja. Det är inte bara att man är stark, utan man måste göra sig stark, bepansra sig på något vis. Och det tror jag gäller oss båda. Mm. Det är något som, det tycker jag att jag funderade över när jag skrev och när jag såg en gång till hur jag orkade fortsätta när jag mötte mycket motstånd. Precis. Inte minst ifrån de fackliga då. Och det har inte jag riktigt rätt ut, så jag kanske kan få gå hos dig. Nu har ni två. Ni ska dansa och skita förbi. Men annars så använder du använder ordet ödmjukhet. Och ja, jag är nog lite beredd att haka på det. Därför att det som jag tycker har hänt hos mig är ändå att jag har kunnat kosta på mig det här, försöka förstå varför facken och andra, för de var ju också människor, gjorde som de gjorde. Och i synnerhet så tycker jag att det här skrivandet fortsätter som tankar på det sättet i mitt huvud. Att hur var det, hur kunde jag ha gjort på ett annat sätt, och hade det kunnat bli vara annorlunda, och hade jag kunnat och dessutom skydda mig själv lite i det. Så det har skrivandet betytt för mig nu efteråt.
Det är fascinerande när man pratar med er om de här böckerna, för att ni har båda två skrivit väldigt mycket. Jag vet, Clarence till och med ville bli författare en gång i tiden. Och vad hade den? Det är målet för dig. Och du har ju skrivit också väldigt mycket under du är som journalist och jobbat med text och ord, analyser, försökt förstå sammanhang etc. Och ändå tyckte som om de här böckerna har varit något annat för er. Att detta att skriva om sig själv, att det är inte samma sak som att analysera andra eller, utan det är någonting inte annat som sätter igång. Ja, alltså jag säger i mitt förord att det här var ju som en psykoanalytisk process på ett sätt, att skriva denna bok som är väldigt annorlunda än den process man går igenom när man ligger på soffan och försöker få reda på villkoren för sitt liv. Så det är ju en process som man först efteråt kan gå tillbaka och titta, vad är det egentligen jag har skrivit och vad är det egentligen som är den röda tråden i mitt liv. Och jag tänker mig då att jag genom att kalla det för kärleksförsök och svek, att den röda tråden handlar om en oerhörd stark längtan efter kärlek och försoning. Och det kan väl finnas ett slags ödmjukhet också i det, men den är fortfarande oavslutad, den processen. Och den kanske kommer att fortsätta att pågå tills sista andetaget. Men det är i alla fall oavlåtliga kärleksförsök. Men inte så mycket svek nu till den. Tycker du, har du lärt dig att hantera din bristande ansvar på det området? Jag har ett kapitel i boken som heter Kärlekens villospår, som är ett försök att åtminstone delvis göra upp med kärlekssveken. Det ska ni läsa. Vad säger du, Kristin, om så att säga, det här med för när man pratar med dig så har man känsla av att boken var jätteviktig, men det är lika viktigt det som fortsätter efter boken. Alltså att boken satte igång processer inom hos dig. Ja. Som vi får del av här, en bit av den resan du gör. Men din resa fortsätter. Ja, så är det. Och det är klart att jag går och funderar på, skulle man kunna skriva? Det här är ju en rätt traditionell ändå memoarbok. Jag är lite lockad av, jag tror inte jag kommer göra det, men det är härligt att gå och tänka. Det här skulle man kunna skriva om, det här som pågår i mitt huvud nu på något annat sätt. Så att hela skrivprocessen, som jag tycker har varit härlig också att få ägna, eftersom jag har då som varit verkställande i alla år, ju. Att sitta ner och få ägna sig åt det här har varit lite härligt, om jag ska säga. Men det är ändå på ett sätt traditionellt skrivande. Ja, jag går och funderar på det här. Finns det några andra vägar in? Men jag tror inte det. Jag är inte författare, jag är journalist. Ja, jag ska också ha en kommentar till det där. Så tänker jag på Torgny Lindgren som sa, det här är min absolut sista bok, va? På ett tidigt stadium. Och sen berättade han då hur det börjar surra någonting, någon idé, och den här boken ska jag absolut inte skriva. Och de här idéerna kan jag inte sätta på pränt. Men om jag satte dem på pränt, då skulle jag nog gå tillväga så här. Och så här. Och jag tror att det där gäller väl kanske, jag vill inte göra några jämförelser med Torgny Lindgren, han är verkligen mästaren. Men det här är min sista bok. Men det finns någonting som snurrar. Och skulle du skriva nästa bok så skulle det kanske kunna se ut så här. Ja, alltså dit har jag inte kommit. Men det finns ju, nu har vi ju talat rätt mycket om likheterna i våra liv. Det här med att vara drivkrafter och vilja vara samhällsbyggare och så. Men det som framgår av böckerna är ju också att vi har väldigt olika bakgrunder. Mm. Alltså när jag då igår
tog och repeterade din bok lite på tåget ner här, så läste jag bland annat sista kapitlet där du går med din, ditt barnbarn och visar din barndoms vad är det, säteri, ja, i Sörmland där jag också bor. Och du berättar, här förstår du, så bodde det statare. Och då liksom slog det mig bara så här att, så var min pappa, han var statarbarn. Och min syster och jag, vi började att släktforska förra sommaren när båda var pensionärer. Och det var nere i norra Skåne. Och vi bara mötte sån fattigdom och sånt elände. Och står det då, alltså utomäktenskapliga barn. Så vi orkar inte riktigt gå vidare. Men det där finns ju också i mitt huvud. Att jag har orkat så mycket annat, varför skulle jag inte orka gå in i det? Och kanske sätta, det är också det här, det är intressant att sätta det emot då den som ägde den gården som hette Vallby och du och dina förfäder statare. Alltså vi har verkligen olika perspektiv som man skulle kunna också jobba vidare med. Ja visst, alltså det är ju, jag skriver ju ett kapitel om hur jag föddes in i överklassen, ja, eller hur, och alltihopa detta. Och de här båda sidorna, alltså det kommer mig att tänka på de båda sidorna, staten och feodalherren, som Ivar Lo-Johansson har skrivit ett tjog böcker om. Och jag kommer ihåg att min mamma, som ju var en fin dam, hon tyckte det var fruktansvärt att läsa, att man läste Ivar Lo-Johansson, just därför att här lyftes fram ett problem som hos henne någonstans var ett dåligt samvete kanske, fast hon inte var medvetet för henne. Men hon tog sånt väldigt avstånd ifrån detta. Och jag hade ju drömmar om att gå den journalistiska banan. Vem vet om inte jag hade hamnat på tv i så fall. Men möttes utav, jag skulle vilja säga, överklassens förakt för den sortens jobb. Alltså att gräva i, ja, skriva sådana saker som Ivar Lo-Johansson är på med. Och det mäktade jag inte. Min pappa, han ståndcirkulerade ju verkligen sen och slutade då som kommissarie, poliskommissarie i Uppsala. Och bland det värsta han visste var ju murvlar. Så där var ytterligare en föreningspunkt. Men, och vi är två systrar, båda är journalister. Så att vi bröt oss ur det där igen då. Jo, men det där är markanta olikheter på sätt och vis i bakgrunden. Och det tror jag för på gott och ont på ett sätt. Alltså det, att födas med silversked i munnen är nog inte alltid så särskilt bra, alltså för ens utveckling och för självständighetsblivandet och sådär. Vi har alltså fått idag, vi har medveten om att det är nyheter här, vi har då ett möte ikväll som Clarence och Kristina har bestämt sig för. Vi har också tydligen en bok som vi skulle kunna göra tillsammans här nu. Om Sörmland och bakgrunder och liknande. Men just nu finns det två böcker, Kärleksfysik och svek, och det finns Uppfostrad av män. Och det finns mycket som förenar dem, som jag märkt. Läs båda, de är oerhört spännande. Tack ska ni ha för att ni vill komma. Tack!